kommer den från potatisåkern. Vi gräver potatis. Det är fint. Mona gräver, hackar. De där ska jag plocka upp strax. Och Patrik står och hugger och hugger och han är snabb. Och alla andra jobbar på. Vi är tillsammans med textilarna idag. Och där sitter Aja och Elinor och sorterar våra potatisar. Det där är en videbuske som jag har tagit lite frön från. Om ingen annan ska ha mer frön från den kommer jag plocka resten. Tänk på det, Elin. Där borta är ett annat potatisåker där folk plockar potatis. Det här är roligt. Den enkla lyckan i att plocka potatis. Vad var det du sa, Mona, om guld? Jordens guld. Ja. Ja, hej från potatis här. Och nu, inte många minuter senare, så har vi en nästan tom potatisåker. Alltså, det är så roligt att gräva potatis. Så fort man sätter ner handen i jorden under en planta så känns det som att man sticker vinhanden i ett litet potatisbo. Och det, alltså, you struck gold every time when you dig potatoes. Jag tyckte att det här var en sån fin bild. En hacka i jorden. Jag ska ta ett fotografi sen för jag verkligen gillade det. Men ja, det var onsdagsmorgonsuppdateringen. Jag har fått paket. Det var från min mamma. Och nu ska vi se vad som är i. Först så var det mumsigt mellis. Nästa jag tog upp var nödproviant. Och det roligaste, den tredje. Tja, varför inte? Jag tyckte det var hysteriskt roligt. Plåster. Mycket bättre än en Hello Kitty. Faktiskt. Våtservetter. Kan vara bra att ha med när ni ska på vandring. 200 för fika på favoritcaféet jag pratat om. Och mamma ser så mysig. Stamps! Och sen ett par vantar. Glad.